Hej, Bert. Tre raka ballar! Det slöjdar och en jävla massa blom! Va? Come on! Tre korvar med bröd och ketchup. Jesus, du med bröderna Nilsson. Jag som trodde du var en hederlig kille med en bra föräldrar och... Håll käften och ge hit mina jävla korvar! Det är 47,50. Pappa betalar. Ta en mössa. Polisen. Ja, det är korvmacken Leo. Ja, nu har de rånat mig igen här. Tre tjocka korvar. Med bröd.